Tänk vad många ord det finns som vi använder så ofta utan att egentligen kanske ha tänkt igenom ordentligt vad de skulle kunna betyda. Ta bara något sånt som demokrati, nu när det är så mycket politiska diskussioner. Demokrati, vad betyder det? Alla vet det, tycker de. Det finns en vanföreställning, skulle jag vilja kalla det faktiskt, om ords betydelse, som går ut på att det finns en fast definition. Det finns en bestämd betydelse, och hittar man bara den rätta betydelsen så då blir det rätt. Men tänk om det inte stämmer riktigt. Så därför tänkte jag i de här programmen, så tänkte jag resonera lite fram och tillbaka om olika sådana här vanliga ord, begrepp som vi använder. Ord och begrepp för mig är inte samma sak. Ord är det man kan höra när någon pratar. När jag pratar nu till exempel så kommer en massa ord. Jag hade kunnat skriva samma sak. Då hade det varit tecken på ett papper. Så ord är ord. Men vad är begrepp? Du kan ta hur många exempel som helst, men ta det här. Ta en person som aldrig har legat med någon. Som pratar om sex. Det går hur bra som helst. Kan prata i timtal säkert om sex. Men om man inte har någon erfarenhet, hur blir det med själva begreppen då? Så att det är något begrepp förutsätter på något sätt att man har varit med om det begreppet handlar om, eller aktiviteten som ligger bakom begreppet, känslorna, upplevelserna som ligger bakom begreppet. Och där har ju då människor olika erfarenheter, olika känslor, olika tankar, olika upplevelser, olika aktiviteter ligger bakom. Ta det på demokrati. Jag menar, om man arbetar i riksdagen, då vet man väldigt mycket om demokrati på ett sätt. Om man vet med sig att man ska gå och rösta var fjärde år eller något, så vet man också någonting om demokrati, om än så aldrig så lite. Och eftersom olika människor har olika erfarenhet, olika bakgrund när de använder ett visst ord, så blir man ju ändå, fast man använder samma ord, fast man tycker att man pratar om samma sak, så blir man ändå väldigt lätt oeniga om vad 17 man pratar om. Så att även om man skulle säga att ett ord som sex eller demokrati eller knark. Man kan ta ganska godtyckligt vilket ord som helst egentligen, som betecknar något sånt här begrepp som man kan ha erfarenhet av. Råder oenighet. Så att det finns liksom som en rymd, en sfär, en familj av innebörder bakom ett ord som alla på något sätt hör till begreppet. Apropå det här med oenighet kring ett begrepp. Jag tar ett exempel här. Vi tar demokrati. En del ser demokrati som en värdefråga. Det är vissa värden som ska främjas. Andra tycker att man ska hålla fast vid en mer klassisk definition av demokrati, som är att det har med ett visst styrelseskick att göra. Och frågan är om de definitionerna går in i varann, eller om det är två helt olika definitioner av begreppet. Två olika användningar av begreppet. För min del är det helt okej att använda, i princip, använda vilket ord som helst. För ett begrepp. Så är det någon som vill använda demokrati för att prata om världen, så opponerar jag mig inte. Är det någon som vill använda demokrati för att prata om olika styrelseskick, så opponerar jag mig inte heller. Problemet uppstår ju naturligtvis när två personer som håller fast vid de här ganska olika betydelserna pratar med varann och diskuterar demokratins vara eller icke vara, vad det betyder och vad det kräver och så vidare. Då kan ju bli lite osams. Så att
Och det har jag varit med om många gånger, att just faktiskt i det fallet att det blir så. Och för mig är sånt ganska onödigt. Det finns ju olika sätt att enas då. Antingen kommer man överens om att nu i den här diskussionen så ska vi diskutera demokrati som om det är en värdefråga. Eller så enas man om att nej, nu ska vi diskutera demokrati som styrelseskick. Och då får man vara överens om det då så länge diskussionen varar. Sen kan man ju tycka något annat när man har diskuterat klart. Så det underlättar liksom att veta vad man pratar om. Eller också kan man, som jag kanske kommer att göra lite grann i de här programmen, så kommer man att pröva olika användningar. Om vi nu hårdrar den här definitionen av demokrati som om det var en värdefråga. Vilka slutsatser kan man dra då? Och motsvarande andra möjliga definitioner av demokrati, vilka slutsatser kan man dra då? Om man resonerar så, lite fram och tillbaka och jämför å ena sidan och andra sidan, då kommer man snart att märka att vissa begreppsanvändningar är faktiskt ganska oförenliga. Det är samma ord, men det är kanske olika eller väldigt i tillräckligt hög grad separata begrepp man det är frågan om. Och så jag menar nog att varje begrepp har en kärna som är inte den sanna kärnan eller den absolut rätta, men den absolut mest användbara kärnan för att kunna tänka klart och tydligt. Inte bara när man pratar med andra utan själv också när man försöker förstå någonting. Så att jag tror man måste faktiskt ha klart för sig att det finns dåliga och bra begreppsdefinitioner. Och om man avviker för mycket från kärnbetydelserna i ett begrepp så kan det ha två orsaker. Den ena orsaken kan vara att man helt enkelt totalt saknar erfarenhet av begreppet. Man vet inte vad det ordet betecknar. Har man växt upp i en stat utan tillstymelse till demokratiskt styrelseskick överhuvudtaget någonsin, så är det svårt att ha en egen erfarenhet av vad demokrati innebär i praktiken. Så det är ett sätt på vilket man kan vara okunnig och egentligen inte kunna använda ordet rätt. Ett annat sätt att missa det hela, det är ju om man helt enkelt har fått fel för sig. Man kanske har egentligen aldrig kollat upp saken själv, man har inte läst på. Man har inte gått någon utbildning där man fått lära sig det här ordentligt. Man kanske bara har lyssnat på kompisar och sånt som inte heller har någon större aning om någonting. Men alla använder det här ordet. Och så att det finns en kunskapssida här också. Man måste veta någonting om begreppen man använder. Så det är två sorters kunskap egentligen. En erfarenhetskunskap och en teoretisk kunskap. Veta någonting om historien, veta någonting om filosofiska diskussionerna bakom begreppen. Alltså det finns en sida av mig som kan bli vansinnig. Det finns en sida av mig som kan bli så in i helvete irriterad på hur folk snackar med varandra egentligen. Alltså jag vet inte hur många diskussioner jag har haft med olika människor i alla möjliga sammanhang om det här förbaskade ordet demokrati. Det låter som ett jättebra ord. Skitbra att använda i alla möjliga sammanhang. Det är ett av de där orden som jag menar, vilken idiot som helst kan ju för sjutton använda det ordet. Och alla säger, nickar liksom förnuftigt. Ja, det var klokt sagt. Ja, vi håller med. Du är en god människa. Och så om man då har liksom faktiskt studerat de här sånt begrepp en hel del. Och pratat med massa kunniga människor om det här. Och så hör man dessa rabblare använda ett så viktigt ord, så dumt, fördummande, alltså fördummande av andra. Jag blir så förbannad, men jag blir faktiskt ganska ofta förbannad på hur folk använder ord, för att det för mig är det som att man fattar inte vad de pratar om. Och nu låter ju det här
överlägset såklart. Ja, men jag vet ju, jag vet ju exakt vad det betyder. Ja, men, jag vet ju faktiskt ofta vad orden borde betyda för att man ska kunna ha lite klarare i huvudet vad fan man snackar om. Det är liksom en anledning till att jag blir förbannad. Men det är faktiskt inte bara den där hybrisen, utan det är också att jag vill verkligen ha ett intelligent, vettigt, tänkande samtal mellan människor, inte bara i den här offentligheten utan jämt. Ja, jag blir lite agiterad för att jag tycker det här är viktigt. Ta bara en sån enkel sak som att varför kan man inte bara stanna upp när man hör någon säga någonting som man tycker, ja men det där stämmer väl inte. Stanna upp och fundera, ja men var kommer den här personen ifrån egentligen? Vad sjutton vill den här vad vill hon säga? Hon kanske använder orden fel, men det kanske finns någonting i det som vill bli sagt som ändå har något värde. Och då är det ju, då kanske man ska försöka få fram det. Och hur får man fram det? Ja, inte sjutton får man fram det om man säger, du är dum i huvudet, du använder orden fel. Jag menar, jag skulle ju kunna tänka så i alla fall, men jag försöker låta bli. För jag vet att det är väldigt improduktivt och ibland så kan det vara bra att inte bara vara förbannad hela tiden. Hur är det med ord då, alltså, med andra ord? Har orden fast betydelse? Är det så där att som den nördiga typer som jag kan vara, är det så att de faktiskt vet hur vad som är rätt och så kan de tala om för alla andra obildade typer att det här är ju fel? Om du använder orden så här, så då är du godkänd samtalspartner. Sånt ska man ju också låta bli. Så att det är liksom, för mig finns det två liksom känslolägen här som jag pendlar lite grann emellan när det gäller begreppsdiskussioner. Å ena sidan kan jag bli förbannad när man använder orden fel, tycker jag. Och inte bara som jag tycker, utan jag faktiskt skulle kunna förklara också varför det är fel. Men då blir det lite föreläsning och sådär, och det passar sig inte alltid. Det är en känsla. Men den andra känslan är att jag tycker det är faktiskt allvarligt talat, jag tycker det är synd. Jag tycker det är synd att vi så ofta missar chansen att höra vad andra försöker säga snarare än att haka upp sig på vilka ord som råkar komma i munnen på dem. Och båda de känslorna är viktiga för att de säger något viktigt på olika sätt. Den första, upprörda känslan över en felaktig begreppsanvändning, åtminstone en oanvändbar eller missvisande eller dunkel begreppsanvändning, den gör att det blir svårare att veta vad sjutton man pratar om, inte bara man själv utan andra också, så att man hör liksom fel hela tiden. Så det är viktigt att förstå vad betyder det här ordet bäst för att det ska bli så användbart som möjligt för att kunna tänka klart och redigt. Och den andra, lyssnandet, det är på en annan nivå. Då får man liksom gå ner härifrån och ner här och kanske ända ner i magen och känna efter den här människan jag bråkar med nu. Hon kanske är upprörd av någon anledning som inte har med begreppsdefinitioner att göra. Och då har man ju faktiskt chansen att vaska fram vad det är för begrepp som han eller hon egentligen i det läget rör sig i. För begrepp är erfarenheter. Begrepp är upplevelser. Begrepp är historia. Begrepp är känsla. Kunskap. Allt i ett på något sätt. Och ofta tror jag vi har i oss själva väldigt tydlig begreppsuppfattning på det sättet. Så att vi vet vad vi menar när vi säger någonting. Sen är det någon annan som hör orden vi säger. Och kanske har lite andra associationer då. Andra erfarenheter bakom just de orden. Och hakar man då upp sig för mycket på orden så hör man inte riktigt vad den andra säger och menar. Och det där är skitsvårt. Det där får man träna på hela livet. Jag är långt från fullkomlig på det där. Så det är en viktig sida av det här att reda ut begrepp. Men den viktiga sidan, andra viktiga sidan, och upprepa det en gång till nu då, för det är sånt som gör mig ibland förbannad då, alltså när man använder begrepp slarvigt. När man vill göra någon sorts
poäng av att säga, ja men vi måste ju vara, vi måste ju ha en demokratisk anda här, för annars så, ja, ni fattar själva hur bra det låter, men hur fel det blir, för att det är bara ludd och lullull och bla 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 alltihop. Det är inte heller bra.